Spindeltrådar är både elastiska och starkare än någonting som människan lyckats skapa. Även kevlar som används i skottsäkra västar. Spindlarna spinner sin tråd av en proteingel i deras nätkörtlar och använder näten främst för att fånga byten. Här på Sveriges lantbruksuniversitet i Uppsala, SLU, försöker människan härma mästaren. Forskarna har både hittat genkoden bakom proteinet och spindelns metod. Tråden skapas när proteingelen hamnar i lägre pH, här i en vattenlösning. Skulle man kunna ta fram det här materialet så skulle man kunna göra skottsäkra västar, man skulle kunna göra rep, fiskeliner, kläder. Det finns många olika användningsområden. Men sen tror jag också att man skulle kunna använda den här fibern för medicinska användningsområden. Därför att det har visat sig i djurförsök då att spindeltråd tolereras väldigt väl när man sätter in det i kroppen. Eftersom tråden görs i vattenlösning är den helt naturlig. Tidigare projekt att göra konstgjord spindeltråd har gjorts med organiska lösningsmedel som varit giftiga för människor. Här på Karolinska institutet försöker forskarna nu utveckla metoder där tråden tillsammans med stamceller kan läka både hjärtmuskelskador och skadade nerver. Detta kan till exempel leda till helt nya möjligheter att behandla ryggmärgsskador. Om man har fått en skada på en nerv, då är det så att de här nervändarna, de försöker hitta tillbaka till varandra och de sträcker sig efter varandra. Men de kan bara sträcka sig några millimeter och sen ger de upp och då förlorar man ju funktionen i nerven. Men om man lägger dit vanlig spindeltråd som man har dragit ifrån spindlar, då kan faktiskt de här nerverna hitta tillbaka till varandra över så stora avstånd som 6 cm. Så att det är ett väldigt lovande material att använda för att guida de här nervtrådarna som försöker hitta tillbaka till varandra. Exakt hur spindeltråden är uppbyggd på molekylnivå har forskarna hittills inte kommit fram till. Den konstgjorda tråden är därför än så länge inte riktigt lika stark. Så de är ungefär en tredjedel kanske av styrkan hos riktig spindeltråd. Jag försöker ändra lite på proteinerna fortfarande. De är, även om de är bättre nu så är de inte helt optimala. Och sen hitta lite bättre sätt att spinna trådarna. Spindeln drar ju ut sin tråd och vi skjuter ut den. Så att även om det är som spindelmannen så är det är nog inte lika bra som spindeln gör det på riktigt. Så försöka dra ut tråden så tror jag man kan få en starkare tråd bara av det.